Hej! Henning Gillberg heter jag och jag är grundare av företaget Repamera som lagar kläder online. Har du trasiga kläder hemma så kan du enkelt gå in på www.repamera.se och lägga en order och så får du hem en påse utav oss. Och i den påsen lägger du bara ner dina byxor. Oj. Och inom 14 dagar så får du tillbaka kläderna hela igen. Så kan du ta dem på äventyr. Repamera grundades 2017 i januari av mig genom att jag cyklade runt och hämtade kläder hos privatpersoner och tog dem till underleverantörer, våra skräddare som vi samarbetar med. Och successivt ökade efterfrågan till att folk från Lund hörde av sig, till att folk i Göteborg, Stockholm, Kiruna, Umeå och liknande hörde av sig. Och nu är vi ett nationell skräddare, en enkel e-handel där man beställer lagning, får hem en påse och tillbaka inom 14 dagar. Och detta leder till att vårt nästa steg är att vi kommer att testa och starta vår egna produktion och ha egna skräddare istället för underleverantörer. Och i samband med detta så har vi även våra inledande samarbeten med företag där Myrorna är vårt första stora samarbete där vi kommer bli deras nationella skräddare. Och även jeansmärken som Nudie är det möjligt att vi kommer testa inom snar framtid. Tack så hjärtligt och hoppas att du vill använda vår tjänst om du har oturen att riva sönder på plagg. Ha en trevlig dag!